Idag har du presenterat den politik som kommer att partistyrelsen föreslår till stämman. Kan du berätta något om det? Ja, vi har ju haft ett väldigt brett utvecklingsarbete under hela året med sikte på stämman i Falun nu i september. Det innebär att vi har 11 program som har tagits fram med allt ifrån hur vi får fler jobb i Sverige, hur miljön ska bli bättre, hur vi ska utveckla hela landet, till rättsfrågor, en hållbar utrikes- och försvarspolitik, integrationsfrågor. Så att det är en bred palett som stämman kommer att bestämma. Hur har processen bakom sett ut nu under året? Ja, det har ju varit ett stort och omsorgsfullt arbete. Sen partistyrelsen tryckte på startknappen i januari så har alla partistyrelseledamöter, alla riksdagsledamöter, personer från alla län och distrikt runt om i Sverige varit involverade. Och det har varit seminarier, det har varit öppna möten, det har varit en integration med de förslag som vi har drivit dagsaktuellt som sen har blivit in i förslag framåt. Det har kopplats ihop med vad Annie har gjort i Almedalen. Så att det är en omsorgsfull, genomarbetad process som leder fram till nu som stämman ska ta ställning till. Kan du säga något om kopplingen till närodlad politik och det du presenterade idag? Ja, närodlad politik, det är ju den gröna tråden som finns i vartenda program som visar på hur att jobben har skapats underifrån i småföretag runt om i Sverige. Att den förnybara energin är fundamentet för hur vi ska få både en bra klimatpolitik och tillräckligt med energi i Sverige. För att i varje kommun på varje ort finns en potential för tillväxt och utveckling. På det viset så finns det närodlade perspektivet med i vartenda program som jag har på stämman. Vilka förväntningar har du på stämman? Ja, det ska bli jättespännande att vi samlas nu. Över 500 ombud och ungefär 1000 deltagare 4 dagar i Falun i slutet av september. För att diskutera alla de här frågorna. Som ju är väldigt betydelsefulla, för det här kan bli regeringspolitik efter nästa val. Det är stora möjligheter till det, så därför är det ett stort ansvar för alla som är på stämman. Men också stora möjligheter att påverka Sverige framåt. Det ska bli jättespännande. Tack.